Lektion 1. Prissättningsstrategier. Jag har funderat på hur avgörande en väldefinierad prisstrategi är för alla företag. Absolut. Det är fascinerande hur rätt pris kan locka kunder med bibehållen vinstmarginal. Exakt. Det är som att gå på en lina. Du vill tilltala din publik utan att undervärdera din produkt. Och låt oss inte glömma marknadsundersökningar. Det spelar en avgörande roll för att bestämma den ideala prispunkten. Det är sant. Att känna till dina konkurrenter och förstå kundernas förväntningar kan göra stor skillnad. Dessutom kan justering av priser baserat på feedback skapa en mer lojal kundbas i det långa loppet. Det handlar faktiskt om balans och strategi när det kommer till prissättning. Och när det utförs väl kan det leda till hållbar tillväxt för alla företag. Exakt. En solid prissättningsstrategi handlar inte bara om siffror. Det handlar om att förstå din marknad. Lektion 2. Andra chanser. Det är intressant hur vi ofta speglar misstagen hos dem omkring oss. Eller hur? Ja, det verkar som om vi aldrig lär oss av varandras erfarenheter, vilket är ganska ironiskt. Rätt. Människor får alltid andra chanser, men de tenderar att upprepa samma mönster. Det är nästan som om vi är avsedda att återuppleva våra misstag tills vi verkligen förstår dem. Exakt. Det får dig att undra om vi värdesätter våra lektioner eller helt enkelt glömmer dem med tiden. Och ibland krävs det att vi når botten innan vi faktiskt ändrar vårt sätt. Definitivt. Och jag tror att det är då verklig tillväxt börjar genom reflektion och förändring. Ja, det är viktigt att ta till sig dessa lärdomar istället för att avfärda dem som misslyckanden. I slutändan har vi alla en roll i att stödja varandra för att bryta oss ur dessa cykler. Lektion 3. Kollektivtrafik. Jag föredrar vanligtvis kollektivtrafik. Det är bekvämt och miljövänligt. Det är ett utmärkt val. Vilka alternativ tror du finns här? Ja, jag har märkt att bussar och spårvagnar är ganska frekventa, vilket är ett plus för pendlare. Ja, och jag tror att ett pålitligt tunnelbanesystem verkligen kan förbättra mobiliteten i städerna. Absolut, det sparar tid och minskar trafikstockningarna, vilket är en win-win. Dessutom kan kollektivtrafiken vara ett bra sätt att träffa nya människor och uppleva staden. Exakt. Det är som ett litet äventyr varje dag, att upptäcka nya rutter och sevärdheter. Och låt oss inte förbise den kostnadsbesparande aspekten. Det är ofta billigare än att köra bil. Okej, och när man räknar in parkeringsavgifter verkar kollektivtrafiken ännu mer tilltalande. Lektion 4. Dela turer. Att ta sig till din destination kan ibland vara en utmaning, tycker du inte? Ja, speciellt under rusningstid. Det kan kännas som en aldrig sinande resa. Jag minns en gång, det slutade med att jag delade en tur med en medpassagerare, och det blev jättebra. Det är intressant. Hade ni båda ett trevligt samtal under åkturen? Absolut. Vi utbytte historier och delade även rekommendationer för lokala platser. Det låter roligt. Det är fantastiskt hur en enkel biltur kan leda till nya vänskaper.
Ja, och jag tycker att det verkligen lyfter fram vikten av gemenskap i vårt dagliga liv. Definitivt. Ibland kommer de bästa upplevelserna från oväntade situationer. Precis. Och att dela åkattraktioner förbinder oss inte bara utan minskar också vårt koldioxidavtryck. Lektion 5. Hållbara steg. Det är fascinerande hur absolut varje litet steg räknas för en hållbar framtid. Jag håller helt med. Ibland underskattar människor effekten av deras individuella handlingar. Exakt. Även enkla förändringar som att minska plastanvändningen kan leda till betydande förbättringar. Och låt oss inte glömma energibesparing. Att släcka lampor kan spara så mycket. Okej, det är de där små vanorna som ackumuleras och verkligen bidrar till en större sak. Dessutom, när vi delar dessa metoder med andra, förstärker vi vår påverkan ytterligare. Ja, allt handlar om att skapa en hållbarhetskultur som alla kan delta i. Och i slutändan är vi alla ansvariga för vår planets framtid, så alla ansträngningar är viktiga. Absolut, det är givande att veta att vi alla kan göra skillnad, ett steg i taget. Lektion 6. Gårdshunden. Jag undrar om gårdshunden kommer in i dammen också. Det skulle vara roligt. Det är en rolig tanke. Kan du föreställa dig vilket stänk det skulle göra? Rätt. Hundar bara älskar vatten, och ett stort plask skulle definitivt förgylla dagen. Dessutom skulle det vara underhållande att se hur de andra djuren reagerar på det. Exakt. Jag kan föreställa mig att kycklingarna klirrar i förvirring eller korna tittar förvånat på. Och kanske skulle hunden till och med försöka valla änderna tillbaka till stranden. Det vore en riktig syn. Det är stunder som dessa som gör gårdslivet så underhållande. Totalt. Naturen har ett sätt att ge oväntad glädje genom enkla, lekfulla interaktioner. Ja, och det påminner oss om att uppskatta de små sakerna som ger skratt i våra liv. Lektion 7. Bekväma skor. Jag behöver bekväma och stödjande skor för mina träningspass. Det är viktigt. Definitivt. Rätt skor kan göra så stor skillnad i prestanda och komfort. Precis. Jag har lärt mig att fel skor kan leda till skador med tiden. Ja, och det är avgörande att välja skor som ger bra fotvalvsstöd och dämpning. Absolut. Jag har letat efter märken som fokuserar på både stil och funktionalitet. Det är ett smart tillvägagångssätt. Du kan se bra ut samtidigt som du är bekväm och säker. Ja, och jag tror att det är viktigt att prova skor och testa dem innan man fattar ett beslut. Helt klart. Det handlar om att hitta den perfekta passformen för dina unika fötter och aktiviteter. Precis. Och att investera i kvalitetsskor är en investering i din totala träningsresa. Lektion 8. Sport Canada. Det är fascinerande hur Sport Canada fungerar med sina centrala administrativa kontor i Ottawa. Ja, organisationen spelar en avgörande roll för att främja idrott över hela landet. Exakt. De stödjer idrottare och ser till att Kanada förblir konkurrenskraftigt på världsscenen.
Och låt oss inte glömma deras initiativ för att uppmuntra ungdomars deltagande i idrott. Absolut. Att engagera unga hjälper till att bygga en hälsosammare och mer aktiv framtid. Dessutom främjar det en känsla av gemenskap och lagarbete, vilket är ovärderligt. Ja, och det mångsidiga utbudet av sporter som de täcker visar upp Kanadas inkluderande tillvägagångssätt. Definitivt. Det är inspirerande att se hur de stöttar idrottare från alla bakgrunder. I slutändan handlar främjande av sport inte bara om tävling. Det handlar om att bygga karaktär. Lektion 9. Månen. Månen är fortfarande ganska stor på natthimlen. Det är fascinerande att se. Ja, det tar ungefär 1 månad för månen att färdas genom sina faser, vilket är fascinerande. Exakt. Varje fas berättar en historia och kopplar oss till naturens rytm. Och jag älskar hur olika kulturer har sina egna tolkningar av månens betydelse. Ja, det är otroligt hur något så konstant kan inspirera till så olika uppfattningar. Och låt oss inte glömma vetenskapen bakom det. Månens cykler påverkar tidvatten och till och med mänskligt beteende. Verkligen. Det är otroligt hur sammankopplat allt är i vårt universum. Ja, och att bara titta på månen kan skapa en känsla av förundran och nyfikenhet. Absolut, det påminner oss om vår plats i kosmos och skönheten omkring oss. Lektion 10. Lokala transporter. Det låter bra. Vad sägs om lokala transporter inom städerna? Det är ett viktigt ämne, särskilt för de som är nybörjare i stadslivet och utforskar alternativ. Ja, att förstå de tillgängliga transportsätten kan göra stadslivet mycket enklare. Absolut. Bussar, spårvagnar och cyklar är alla bra sätt att navigera i stadsområden. Dessutom har varje stad sitt eget unika system, vilket bidrar till äventyret att utforska. Ja, och kollektivtrafiken låter dig ofta se mer av staden än att köra bil. Exakt. Du kan fördjupa dig i den lokala kulturen när du reser från plats till plats. Och låt oss inte glömma miljöfördelarna. Att använda kollektivtrafik minskar koldioxidutsläppen. Absolut. I slutändan kan valet av lokala transportalternativ förbättra både vår upplevelse och planetens hälsa. Lektion 11. Färska produkter. Behöver vi andra frukter eller grönsaker till våra recept? Jag tror att vi skulle kunna ta några apelsiner och sallad för att sätta en fräsch touch till våra måltider. Det låter som en bra idé. Apelsiner är inte bara läckra utan också fullpackade med C-vitamin. Ja, och sallad kan ge en trevlig krunk till våra sallader, vilket gör dem roligare. Exakt. Dessutom kan en mängd olika produkter hålla våra måltider intressanta och näringsrika. Och låt oss inte glömma färgerna. En färgglad tallrik är alltid mer inbjudande. San. Det är fantastiskt hur livfulla frukter och grönsaker kan förbättra den övergripande presentationen. Absolut. Och jag tror att det är viktigt att stötta lokala bönder när vi handlar färskvaror. Ja, att köpa lokalt hjälper inte bara samhället utan säkerställer också att vi får de färskaste varorna.
Lektion 12. Landmärken. Har du någonsin tänkt på hur stora landmärken kan hjälpa oss att navigera genom en stad? Absolut. Landmärken är som vägvisare som vägleder oss, särskilt när vi utforskar en ny plats. Rätt. Om du till exempel ser ett stort klocktorn vet du att du är nära torget. Precis. Och det handlar inte bara om att hitta rätt. Landmärken har ofta historisk betydelse också. Det är sant att de berättar historier om stadens förflutna och dess kultur, vilket gör vår resa mer berikande. Och när du nämner ett landmärke väcker det nyfikenhet om dess historia och betydelse. Ja, som den berömda bron som binder samman två stadsdelar. Det är inte bara en struktur, utan en symbol för enhet. Det är fascinerande hur en enkel byggnad eller staty kan bära så mycket vikt i våra minnen. Så nästa gång du besöker en ny stad, håll utkik efter dessa landmärken. De kommer att förbättra din upplevelse. Lektion 13. Energiska vibbar. Hej, hur har du haft det? Du ser så pigg ut på sistone. Tack. Jag har fokuserat på egenvård och det har verkligen gjort skillnad. Det är inspirerande. Vilka förändringar har du gjort för att känna dig så återupplivad? Jag har startat en morgonrutin som inkluderar yoga och meditation för att ställa in min dag. Det låter föryngrande. Jag har hört att dessa metoder verkligen kan höja ditt humör. Det gör det. Och jag har också tagit långa promenader i naturen, vilket hjälper till att rensa mitt sinne. Naturen har ett sätt att fräscha upp vår själ, eller hur? Absolut. Dessutom är det ett bra sätt att koppla från tekniken ett tag. Jag kanske måste följa med på en promenad någon gång. Lektion 14. Vandringsplaner. Jag funderade på att ta en promenad på lördag. Vad tycker du? Det låter som en bra idé. Se bara till att ta med lite vatten och snacks. Definitivt. Hydrering är nyckeln, speciellt om vi ska ta oss an några branta stigar. Och kanske en kamera också, för att fånga de vackra vyerna längs vägen. Perfekt. Jag älskar att fotografera naturen. Det är som att frysa ett ögonblick i tiden. Exakt. Dessutom kommer det att ge oss något att se tillbaka på och minnas äventyret. Så, vilken spår funderar du på att utforska? Jag hörde att den vid sjön är fantastisk den här tiden på året. Det är ett fantastiskt val. Jag kan inte vänta med att se landskapet och njuta av den friska luften. Lektion 15. Håll dig informerad. Det är bra att veta vad som händer runt omkring oss. Är det något annat jag bör vara medveten om? Absolut. Att hålla sig informerad hjälper oss att fatta bättre beslut i vårt dagliga liv. Jag håller med. Oavsett om det är nyheter eller lokala evenemang, håller oss anslutna till vårt samhälle. Dessutom kan vi vara medvetna om att vi kan delta i meningsfulla samtal med andra. Exakt. Det är som att vara en del av en större berättelse som utspelar sig varje dag. Och det kan väcka vår nyfikenhet att lära oss mer om världen också.
Så, vad är de senaste nyheterna som fångade din uppmärksamhet nyligen? Jag läste om ett lokalt initiativ som främjar hållbarhet i vårt område. Det låter fascinerande. Det är fantastiskt att se samhällen gå samman för en sak. Lektion 16. Omfamna misstag. Du vet, jag har tänkt mycket på hur misstag bara är en del av inlärningsprocessen. Absolut. Det är nästan som att de är språngbrädor till framgång. Hur kan vi verkligen lära oss utan att göra misstag? Exakt. Jag minns när jag först började laga mat. Jag brände så många måltider, men var och en lärde mig något värdefullt. Det är ett bra exempel. Det är genom dessa små katastrofer som vi upptäcker vad som fungerar och inte. Och det är så viktigt att inte vara rädd för att göra misstag. Om vi skyr dem kan vi gå miste om otroliga möjligheter. Så sant. Varje misstag är en lektion insvept i ett ögonblick av tillväxt, och utan dem, vad skulle vår resa vara? Tänk på det. Varje framgångsrik person har en historia av misslyckanden som banade väg för deras prestationer. Ja. Och att omfamna dessa misslyckanden kan leda till oväntade genombrott som vi kanske inte förutser. Det handlar om att behålla ett positivt tänkesätt och inse att misstag bara är en del av äventyret. Lektion 17. Snygga träningskläder. Jag hittade några söta träningsleggings idag. De är så färgglada och sköna. Det låter fantastiskt. Komfort är en nyckel när det kommer till träning, och snygga leggings kan verkligen höja ditt humör. Exakt. Jag tror att när du mår bra i det du har på dig, motiverar det dig att träna mer. Definitivt. Dessutom kan färgglada träningsredskap få hela upplevelsen att kännas roligare. Jag håller helt med. Det är som att bära en liten glädje när du svettas ut. Och med så många alternativ där ute är det lätt att hitta något som matchar din personlighet. Ja. Det är fantastiskt hur moden och fitness korsas nu för tiden. Så sant. Har du testat några specifika träningspass som passar bra med dessa leggings? Jag tänkte testa yoga. Det verkar som den perfekta passformen för de där bekväma leggings. Lektion 18. Hjältar i träning. Du vet, dessa första responders räddar ofta människors liv, och det är otroligt vad de gör. Absolut. De går igenom mycket träning för att förbereda sig för nödsituationer, och det är ingen liten bedrift. Jag beundrar deras engagemang. Det krävs enormt mod att möta farliga situationer direkt. Ja, och den fysiska och mentala träningen de genomgår är rigorös men nödvändig för deras roller. Det är inspirerande att tänka på hur mycket de anstränger sig för att säkerställa andras säkerhet. Exakt. De förkroppsligar verkligen idén om osjälviskhet och tapperhet i våra samhällen. Så, hur kan vi stödja dem mer i vår vardag? Kanske genom att sprida medvetenhet om deras arbete och visa uppskattning för deras uppoffringar. Det är en bra idé. Även små gester kan göra stor skillnad när det gäller att känna igen deras ansträngningar. Lektion 19. Resedrömmar. Stor. Jag lägger till Venedig på min reselista.
Hur är det med Spanien? Några förslag på vart man kan gå? Spanien är vackert. Jag skulle rekommendera Barcelona. Arkitekturen där är helt fantastisk. Jag har hört så mycket om Gaudís verk, särskilt Sagrada Familia. Det måste vara fantastiskt att se personligen. Det är det verkligen. Färgerna och designen är olik något annat, och det fångar verkligen stadens anda. Jag skulle älska att uppleva Barcelonas kultur, mat och livlig atmosfär. Och glöm inte stränderna. De är perfekta för att koppla av efter en dag av utforskande. Det låter härligt. Jag tror att jag skulle njuta av solen där. Definitivt. Dessutom är det lokala köket ett måste prova. Tapas är ett fantastiskt sätt att prova olika smaker. Det låter som en drömresa. Jag kan inte vänta med att börja planera. Lektion 20. Förhandlingsfärdigheter. Jag har funderat på förhandlingsprocessen vi kommer att möta snart. Det är viktigt att förbereda sig väl. Absolut. Det handlar om att presentera oss själva med tillförsikt samtidigt som vi lyfter fram våra prestationer. Ja, att visa upp våra styrkor kan verkligen göra skillnad i hur vi uppfattas. Och att förstå den andra partens behov är lika viktigt. Det visar att vi lyssnar. Exakt. Förhandlingar handlar inte bara om att vinna. Det handlar om att hitta en gemensam grund. Så sant. En framgångsrik förhandling gör att båda sidor känner sig nöjda och uppskattade. Jag tror att öva på våra förhandlingsförmåga kan hjälpa oss att känna oss mer bekväma när det är dags. Det är en bra idé. Rollspel kan vara ett roligt sätt att bygga upp självförtroende och förfina våra strategier. Låt oss avsätta lite tid för att öva. Det kommer definitivt att löna sig i längden. Lektion 21. Visumkrav. Vi måste undersöka visumkrav för vår kommande resa. Det är ett viktigt steg. Bra poäng. Att känna till reglerna kan spara oss mycket stress och potentiella problem senare. Dessutom säkerställer att vi har all nödvändig dokumentation redo innan vi åker. Exakt. Varje land har olika regler, så det är viktigt att informeras i förväg. Jag har tittat på Sydostasien ett tag. Kulturen och landskapet är så tilltalande. Det låter spännande. Länder som Thailand och Vietnam har så mycket att erbjuda för resenärer. Ja, och de har ofta vackra landskap och utsökt mat som väntar på att vi ska utforska. Jag kan inte vänta med att dyka in i de lokala köken och kulturerna. Det blir ett äventyr. Låt oss se till att vi båda är fullt förberedda innan vi ger oss ut på den här resan. Lektion 22. Vänlighet och relationer. Jag frågade henne om hennes syn på vänlighet, och hon nämnde något djupt. Verkligen. Vad sa hon? Hon sa att om du är bra mot människor kommer de att vara bra mot dig i gengäld. Det är en så vacker känsla. Det kapslar verkligen in essensen av att bygga starka relationer. Exakt. Vänlighet skapar en ringeffekt som kan påverka alla inblandade positivt. Och det är fantastiskt hur en enkel handling av vänlighet kan förgylla någons dag.
Ja, små gester leder ofta till meningsfulla kontakter och en känsla av gemenskap. Så sant. Det är viktigt att främja en miljö där vänlighet är normen. Jag tycker att vi bör sträva efter att utöva vänlighet varje dag, oavsett hur liten handlingen är. Lektion 23. Fängslande mål. Det är viktigt att vi definitivt noterar och arbetar med de aspekter som vi diskuterade tidigare. Absolut. Kom ihåg att målet är att fängsla vår publik med varje detalj vi presenterar. Fängelse är nyckeln. Om vi kan engagera dem kan vi skapa ett bestående intryck. Exakt. Vi måste tänka på vilka känslor vi vill framkalla och hur vi ska få kontakt med människor. Det är sant. Storytelling kan spela en stor roll för att få vårt budskap att få resonans. Ja. En väl berättad historia kan väcka intresse och få tittarna att komma tillbaka för mer. Så, vilka strategier bör vi implementera för att säkerställa att vi uppnår den fängslande effekten? Jag tycker att vi ska börja med att förfina våra bilder och se till att de är iögonfallande. Bra idé. Visuella bilder kan verkligen förbättra vårt narrativ och dra in människor i vår värld. Lektion 24. Den lysande staden. Har du hört talas om den verkliga historien om den lysande staden? Det är ganska fascinerande. Nej, det har jag inte. Vad gör det så speciellt? Det är en berättelse som jag inte läst i en bok eller lärt mig i ett klassrum. Den är baserad på verkliga erfarenheter. Det låter spännande. Berättelser från verkligheten har ofta så mycket mer djup än fiktiva. Exakt. Denna stad har en rik historia fylld av kamper och triumfer som format dess identitet. Jag skulle gärna höra mer om det. Sådana berättelser inspirerar och utbildar oss ofta. Det finns berättelser om motståndskraft och hopp som ekar genom dess gator och skapar en levande kultur. UAU. Det låter som en plats där historien blir levande i vardagen. Ja, och det påminner oss om vikten av att bevara våra berättelser för framtida generationer. Lektion 25. Viktiga inköpslistor. Innan vi ger oss ut och handlar kan vi göra en lista över vad vi behöver för att säkerställa att vi inte glömmer någonting. Det låter som en smart idé. Att ha en lista kan verkligen hjälpa till att effektivisera hela processen. Absolut. Det sparar tid och hjälper oss att undvika onödiga köp. Dessutom är det tillfredsställande att bocka av saker när vi går. Vad tycker du att vi ska ha med? Låt oss börja med det väsentliga, som matvaror och hushållsartiklar som börjar ta slut. Bra samtal. Vi bör också överväga några speciella ingredienser för recepten vi planerar att prova. Ja. På så sätt behöver vi inte göra flera resor till butiken. Och det kan också hjälpa oss att hålla oss till vår budget om vi planerar framåt. Exakt. Planering gör shoppingen mycket effektivare och roligare. Lektion 26. Supermarket Adventure. Vill ni shoppa tillsammans i helgen? Säker. Låt oss träffas på snabbköpet. Det ska bli kul att handla som ett team. Stor. Vilken tid passar dig bäst?
Vad sägs om att vi träffas på morgonen när det är mindre trångt? Det låter perfekt. Vi kan ta oss tid och njuta av upplevelsen. Dessutom kan vi ta en kaffe efteråt för att belöna oss själva för vårt hårda arbete. Ja. En liten godbit efter en produktiv shoppingtur låter underbart. Och vi kan dela med oss av idéer till måltider medan vi plockar fram ingredienser. Jag älskar den idén. Det kommer att göra hela upplevelsen mycket roligare. Lektion 27. Litteratur och vetenskap. Det är intressant hur vissa vetenskapsinriktade studenter tenderar att ignorera litteraturen helt och hållet. Ja, det är en vanlig trend. Men litteraturen ger så mycket insikt i den mänskliga upplevelsen. Exakt. Det kan förbättra kritiskt tänkande som också är väsentligt inom vetenskapliga områden. Och berättande i litteratur kan hjälpa till att förmedla komplexa idéer på ett relaterbart sätt. Definitivt. Att balansera båda disciplinerna kan leda till en mer rundad utbildning. Jag håller med. Att uppskatta litteratur kan inspirera till kreativitet i vetenskapliga sysselsättningar. Så, hur kan vi uppmuntra fler studenter att anamma båda områdena? Kanske genom att integrera litteratur i naturvetenskapliga klasser för att visa deras koppling. Det är en bra idé. Att överbrygga klyftan kan väcka intresse och uppskattning för båda ämnena. Lektion 28. Stödja varandra. Det är viktigt för kompisar att stötta varandra, särskilt under tuffa tider. Absolut. Att ha en vän att luta sig emot kan göra hela skillnaden i världen. Visst, det låter som en plan. Vi kan hjälpa varandra genom utmaningar och fira segrar. Ja. Allt handlar om att bygga upp varandra och skapa ett starkt stödsystem. Och att dela våra erfarenheter kan ge värdefulla insikter som vi kanske inte ser ensamma. Exakt. Vi kan lära oss så mycket av varandras perspektiv och styrkor. Jag tycker att vi bör göra det till en vana att kolla in regelbundet och dela hur vi gör. Det är en underbar idé. Konsekvent stöd kan verkligen hjälpa till att främja en djupare anslutning. Låt oss förbinda oss att finnas där för varandra, oavsett vad livet bjuder på. Lektion 29. Bevara historia. Många av de privata hemmen i detta område har också en lång historia, vilket är fascinerande att utforska. Ja, och stor noggrannhet tas för att hålla den på bästa sätt och återspegla deras historia. Det är fantastiskt hur arkitektur kan berätta så mycket om människorna som bodde där. Absolut. Varje detalj har en historia, och att bevara dem är avgörande för framtida generationer. Dessutom ger det karaktär till grannskapet, vilket gör att det känns unikt och levande. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att hedra den historien samtidigt som man omfamnar nuet. Så hur kan vi hjälpa till att bevara dessa vackra hem? Kanske kan vi ställa upp som frivilliga för lokala bevarandeinsatser eller delta i utbildningsturer. Bra idé. Att engagera sig i samhället kan öka medvetenheten om vikten av bevarande. Lektion 30. Musikalisk talang. Min syster är en mycket bra pianospelare. Hon har vunnit många priser på musiktävlingar.
Det är imponerande. Det låter som att hon har en riktig gåva för musik och mycket engagemang. Absolut. Hon övar i timmar varje dag och det syns verkligen i hennes framträdanden. Jag kan tänka mig. Att vinna priser måste vara en stor motivation för henne att fortsätta att förbättra sig. Ja, hon älskar att dela sin passion med andra och det ger henne så mycket glädje. Det är underbart att se någon så begåvad som fullföljer sina drömmar med sådan entusiasm. Jag undrar ofta hur hon hittar tid att balansera alla sina åtaganden med övning. Det kräver mycket disciplin, men det låter som att hon har en sann passion för det. Jag hoppas kunna närvara vid en av hennes föreställningar snart. Det måste vara en vacker upplevelse.